Hej och välkommen till Fria Akademins teskola. Idag ska vi göra grönt te. Och då vill jag rekommendera grönt te från Kangra-provinsen. Varför? Jo, för det blir aldrig bäskt. Man kan göra en kanna, två kannor, tre kannor, fyra kannor. Och kannorna kallas first kiss, second kiss, third kiss. Och fjärde kyssen anses av tekännarna vara den bästa. Nå, hur gör man då? Jo, jag har kommit på att man kan ta en termos, rostfritt stål. Och så tar man inte så mycket te som man skulle kunna tro. Utan man tar två matskedar. Hoppsan! Två matskedar. Här ramlar de lite. Hoppar de lite, de uslingarna. Men det är väldigt... Grönt te i den här förpackningen är liksom som korn. De vecklar ut sig sen. Sen häller man på vattnet. Kokande ska det vara naturligtvis. Eller just under kokpunkten blir det bäst. Så hör man det där ljudet. Och sen sätter man på korken. Och väntar en stund. Ja, då sjunker nämligen bladen ner så man behöver nödvändigtvis inte ha någon tesil. Sen häller man upp det och serverar det i såna här koppar. Varför då då? Jo, för här får du en arom som är underbar att dofta av det gröna teet. Du kan dricka grönt te varmt, halvvarmt, kallt. Du kan ställa in det i kylskåpet och dricka det som en kall dryck. Och det är gott i alla skick. Och jag brukar göra 7 påfyllningar på 2 teskedar blad. Vilket gör att det är ekonomiskt och outsägligt välgörande för hela kroppen. Och det går att dricka på kvällen. Det går att dricka på dagen när man är lite småtörstig. Och det går att dricka... när helst man vill ha en slurk av den där smaken av det gröna teet att avnjutas. Nåja, vi rekommenderar Kangra. Och första gången jag kom i kontakt med det här gröna teet var i Afghanistan. Där kunde man nämligen inte dricka vattnet utan man fick dricka te, chai sabs eller chai ser. Och det där gröna teet ser, det fick man i en kanna på tehuset. Och så drack man upp den. Och eftersom man var hippie och hade ont om pengar så beställde man att få hett vatten på samma blad. Det kostade inget. Och då drack man en kanna till. Och sen gjorde vi samma sak igen. Och så drack man 3 kannor te där på tehuset innan man minglade vidare i basarerna där jag var fårskinnspälshandlare. Det var nämligen jag som levererade afghanpälsarna till Stockholm. När hippietiden stod som högst i kurs. Skål för det gröna teet som höll oss levande. Det är antioxidant och mycket nyttigt. Det var allt från Fria Akademin idag. Grönt teskola. Hej!